Çox sağ olun. Bugünkü toplantımızın, mitingimizin məqsədi hamıca məlumdur. Deməli, bugün 25 fevral 2017-ci il Xocalı soyqırımının 25 il dönümüdür. Məhz bugün Xocalının adı məhv olmuş şəhərlər siyasına düşür. 1992-ci il fevralın 25-dən 26-na keçən gecə erməni silahlı dəstələri Xan kəndində yerləşdirilmiş 366-cı moto atıcı alayının zirehli texnikası və hərbi heyətinin dəstəyi ilə Xocalı şəhərinə hücum edir. İsveçdə yaşayan həmvətənlərimiz bu günləri bunu qeyd edirlər. Mən indi Azərbaycan himni ilə bugünkü toplantını, bugünkü mitingi açıq elan edir. Biraz şöyle içeriye doğru girelim. Rədd ol! Polisi! Rədd ol! Gå härifrån! Vi har till sånt här. Vi har till sånt här. Gå härifrån! Nej, ta bort det! Nej, ta bort det! Ta bort! Nej! Gå härifrån! Nej! Gå härifrån! Ta bort! Gå härifrån! Ta bort! Ta bort! Gå härifrån! Ta bort! Nej, inte polisi! Var polisi? Nej, inte! Ja! Nej! Bakın aziz dostlar. Bakın bunlar ne işle meşguldür. Hangisi? Benim bakın bunlar ne şerefsizlik eleməklərinə. Küfür mü? Şerefsizler. What the fuck you're doing here? Ya alınsın. Sərtlər bak, ayağın altına atın. Sərtlər bak, ayağın altına atın. Bakın aziz dostlar, polislərin təzyiqi ilə onları yığışdırdılar. Və bizim bu haqq səsimizə etiraz olaraq bunlar öz fitnə fəsahlarına əl çəkmirlər.
130 children lost one parent and 25 children lost both parents. Unbelievable atrocities were committed by Armenians against people who have been murdered. Some of the victims had scalped heads and some of them cut off ears and nose. The most violent was a pregnant woman being killed by stabbing and splitting her abdomen with pellets. Yes, what Armenians armed force committed against innocent people in Xocali is equal in gravity with ISIS and Taliban commit today. Thank you so much. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Ben İsveç dilində müraciəti hazırlanana qədər ben burada bizim gözlemediğimiz konaklarımız var. Ona göre asker marşını ben çağırıram. Sözü Azərbaycan Federasiyası İsveç'in Başkanı Səttar Bey verir. Səttar Bey İsveç dilində müraciət edəcək. Buyurun Səttar Bey. Nu är det rätt tid för att stoppa dubbelmoral. Låt oss acceptera att vi lever i en tid då den internationella lagar inte respekteras. Vi lever i en tidsperiod i vilken man struntar i internationella avtalen. Vi lever i en värld där det råder dubbelmoral. Världssamfundet förstår sig olika, närmar sig olika till olika konflikter i olika delar av världen. Den armeniska presidenten Sarkisyan och nuvarande armeniska regeringen representerar som begick brottet och folkmord mot Azerbajdzjans turkar i Xocali njuter fortfarande av livet helt ostörda. Och de sitter... Polisler gelen kimi onlar qaçmağa məşğuldurlar. Qaçırlar. İsveç polisi gelen kimi onlar qaçmağı qaçırlar. Också då EU stod upp mot Ryssland och införde ekonomiska sanktioner mot den ryska regeringen när Ryssland helt öppet ignorerade internationella lagar och ockuperade Krim. Men frågan är varför EU inte erkänner Armenien som ockupant då 20% av Azerbajdzjanska republikens territorium har ockuperats av Armenien sedan cirka 30 år tillbaka. Varför inte införs inte liknande sanktioner mot Armenien? Det här är oacceptabelt och nu är tiden inne
att Europa, EU slutar med dubbelmoral. Göy bayraq türkmənlərindir, əziz dostlar, əziz qardaşlar, bəylər. Türkmən bayrağıdır. Armeniska militära trupper attackerade Xocali natten till den 26 februari 1992. Dödade med ofattbar grymhet hundratals oskyldiga civila. I denna massaker dödades 613 personer, varav 106 kvinnor, 63 barn, 70 äldre, 1275 personer togs. Armeniska trupper hade även behandlat likarna med otankbar grymhet. Skalphytt var bordskuren på flera av offren, öron och näsa urskurna. Det mest våldsamma var att på en gravid kvinna var fostret urskuren med bajonet. Ja, det var vad armeniska grupper hade gjort mot oskyldiga människor i Xocali. Efter Xocali-massakern fortsatte armeniska militära trupper uppenbart kräkande alla normer och principer inom folkrätt, sin aggressiva policy och ockuperade 20% av republiken Azerbajdzjans territorium. Detta ledde till att över 1 miljon azerbajdjanier blev flyktingar och internt omplacerades. All historisk och kulturell monument och minnesmärke tillhörande azerbajdjanier ruinerades av armeniska trupper, en handling likt dagens ISIS-terrorister. Armeniens folkmordspolicy gentemot Azerbajdzjan har runt om i världen fördömts. Det blodiga brottet i Xocali har erkänts i enlighet med folkrättsnormer. Human Rights Watch i sin rapport om massakern beskrev händelsen i Xocali som den största massakern hittills i konflikten, september 1992. Oberoende källor, bland annat Europadomstolen, angav att när Xocali attackerades natten mellan den 25 och 26 februari 1996, hundratals civila etniska azerbajdzjaner inrapporterades döda, skadade eller tagna i gisslan, medan de försökte fly den ockuperade staden som hade attackerades av armeniska grupper. Domstolen bedömde grymheterna i Xocali som handlingar som är i plikt med krigsförbrytelse eller brott mot mänskligheten. Domen den 22 april 2010. Parlamentet i Mexico, Colombia, Peru, Pakistan, Bosnien och Herzegovina, Rumänien, Tjeckien, Sudan, Jordanien och Honduras, Guatemala och Panama, Slovenien, Djibouti och Skottland har redan erkänt brottet i Xocali som folkmord eller massakern vars like man inte ser. Det är enlighet med internationella normer. Därutöver har 21 delstater i USA, därav staten Massachusetts, Texas, New Jersey, Maine, New Mexico, Arkansas, Georgia, Oklahoma, Tennessee, Pennsylvania, Connecticut, Florida, Mississippi, West Virginia, Indiana, Utah, Nebraska, Hawaii, Montana och Arizona redan också antagit relevanta resolutioner. Detaljerad info finns på justforxocali.org. Armenien har inte bara fördömts för tragedin i Xocali. Världssamfundet har gång på gång beklagat och fördömt hur Armenien tagit till sig militärt mot Azerbajdzjan och ockuperat dess territorium. År 1993 och samtliga sina medlemsstater antog FNs säkerhetsråd 4 resolutioner 822 1993, 853 år 1993, 874 år 1993 och 884 år 1993 när man återigen stödjer Azerbajdzjans territoriella integritet, suveränitet och att dess internationellt erkända landsgränser ej får överskridas, då man även kräver de ockuperande trupper omedelbart, totalt och villkorslöst ska dra sig tillbaka från Azerbajdzjans all-ockuperade områden. Även andra internationella organisationer, bland annat FN generalförsamling, Europeiska
parlamentet, Europarådets parlamentariska församling, Europadomstolen, Islamiska samarbeteorganisationen och med flera har antagit liknande uttalande. Dock att gärningsgrupper till dessa brott inte har ett straffbart än idag förhindrar att man uppnår en efterlängtad fred mellan Armenien och Azerbajdzjan. I samband med 25-årsdagen av Xocali-tragedin, när vi hyllar minnen av offren, vi även förklarade att Armenien måste följa de internationellt erkända lagenliga överenskommelser beträffande konflikten och återställa Azerbajdzjans territoriella integritet, likväl kränkta rättigheter till mer än 1 miljon flyktingar och internet omplacerade som bör få återgå till sina hem. Vi, azerbajdzjanier, stolta över att få leva och vara med början i Sverige, en rättsstat. Ett land med respekt för mänskliga rättigheter som fördömer all form av aggression och kränkande oberoende av var i världen det sker. Vi vädjar till riksdagen och politiska partier som håller lagar så högt att anta besluta om uttalanden med en lagenlig och politisk bedömning av grymheter och brott som Armenien begått i Xocali och fördöma Armeniens militära aggression mot Azerbajdzjan. Çok sağ ol. Sözü yenə də Aslan Bey verir. Aslan Bey ikinci müraciət okuyacaq İngilis dilində. Bilirsiniz, yəni dostlar, bugünkü əsasən məqsədimiz burada İngilis və İsveç dilində olan müraciətləri oxumaqdır. Çünki biz özümüz deyib, özümüz oxumaqdan artıq bezmişik. Buyurun, Aslan Bey. Thank you so much. We are here to remember those who killed by Armenian troops in Xocali in 1992. Azerbaijanis territories of Xocali. Brief history of Armenians' aggressive policy. Xocali massacre is only one of the tragedies perpetrated by Armenian armed force against Azerbaijanis. And these tragedies actually date back to the beginning of the 20th century. It's known from history that the Armenian nationalists and ideologists, yet from the last century, desired to create a great Armenia by combining the lands between the Mediterranean, the Caspian Sea, and the Black Sea, and planned to carry out this desire by forcefully occupying the territories where the Turks and Azerbaijanis lived in. In 1917, after the collapse of Tsarist Russia, Bolshevik-backed armed Armenian gangs committed mass killings of civilians, innocent people in Anatolia, Azerbaijan, and in the northern areas of Iran or South Azerbaijan, densely populated by Azerbaijanis. The act of genocide committed on 31st March 1918 against the Azerbaijanis differ from the other bloody tragedies against our people because of its severe atrocities. Since March of 1918, the Armenian nationalists, aiming at removal of the Azerbaijanis from Baku and surrounding areas, murdered Azerbaijani civilians on the ground of their ethnicity, set on fire the houses and burned the people alive. Also, destroyed rare historical monuments, schools, hospitals, and mosques. The massacre committed by the Armenian force in Baku gained mass scale on March 31st and April 1st and 2nd, and innocent civilians were killed mercilessly. During those massacres, hundreds of thousands of Azerbaijanis, as well as the representatives of different nations living that time in Azerbaijan, including over 30,000 inhabitants of Baku and surrounding areas, were brutally murdered on the ground of nationality. It should be particularly stated that, as a result of the ethnic cleansing conducted by Armenians in the territories where Azerbaijanis were living,
sunshine.